Jag vill inte låta alarmistisk. Men Österrikes regering, den tyska regeringen, den europeiska dataskyddsmyndigheten och FNs människorättskommissionär har en poäng. EU-kommissionens förslag om att granska innehållet i våra elektroniska meddelanden är ett hot mot rätten till privatliv och rätten till privat korrespondens, vilka är grundläggande mänskliga rättigheter. Man kan förstå att tyskarna tycker att förslaget är olämpligt. De vet ju hur det kan gå. Principen är mycket enkel. Spana på de som misstänks för brott, inte på alla andra hela tiden. Och förslaget är märkligt på så många delar. För att skydda barnen på internet vill man bland annat införa en 17-årsgräns för meddelandeappar, vilket känns direkt verklighetsfrånvänt. Och vad värre är, man vill låta maskiner och deras algoritmer söka igenom alla människors privata elektroniska meddelanden i jakt på misstänkt innehåll och fula gubbar. Kommissionen, den vill använda AI för att identifiera misstänkt innehåll. Detta är ett verktyg som sedan kan användas för att söka efter vad som helst. Och vi vet hur det är med övervakningslagar. De utökas alltid till syfte och metod. FRA-lagen och datalagringen är ett par exempel. FRA-lagen som skulle ha så snäv kundkrets och man utfärdade så fina löften och garantier. Löften och garantier som sveks ett efter ett. Och idag är FRA någon slags mädchen för alles. Och datalagringen skulle bara användas för att spana på verkligen allvarlig brottslighet. Och det slutar med att den användes för att jaga fildelare. Nej, sådana här lagar utökas alltid till syfte och metod. Och det kommer med säkerhet att ske även denna gång. Att skydda barnen, det är bara en lämplig känsloladdad murbräcka för en närmast allomfattande övervakning av alla människors elektroniska meddelanden. Ändamålsglidning är enkelt ordnad då en ny myndighet knuten till Europol ska utforma verktyget. Sedan räcker det med ett klubbslag för att utöka syftet, vilket som sagt är vad som brukar ske. En nördig detalj är att förslaget, som allmänt kallas shared control, hänvisar till den inre marknaden som rättslig grund. Man litar inte på att medlemsstaterna kan sköta saken, och därför ska nu allt centraliseras till Bryssel, eller rättare sagt till Haag. Och nu kommer det viktiga. Man tar inte medborgarnas rättigheter på allvar, utan man väljer att istället vifta bort dessa. Här är ett citat ur den inledande texten på sidan 13 i EU-kommissionens förslag. Jag citerar. Samtidigt påverkar åtgärden i förslaget i första hand utövandet av de grundläggande rättigheterna för användarna av tjänsterna i fråga. Slutcitat. Jaha. Det var ju bra att man erkände det. Förslaget är ett hot mot vår möjlighet att utöva våra grundläggande rättigheter. Det står där, svart på vitt. Vi fortsätter, citat. Dessa rättigheter omfattar i synnerhet de grundläggande rättigheterna till respekten för privatlivet. Parentes börjar bland annat att all kommunikation är konfidentiell som en del av den mer allmänna rätten till respekt för privatlivet och familjelivet. Stäng parentes. Kommatecken skyddet av personuppgifter samt yttrande- och informationsfriheten. Okej. Så de rättigheter som förslaget hindrar oss från att utöva är alltså rätten till privatliv och privat korrespondens, skyddet av personuppgifter samt yttrande- och informationsfriheten. Det var ju ovanligt uppriktigt för att komma ur ett dokument från EU-kommissionen. Och så kommer det som jag tycker är det värsta. Även om dessa rättigheter är mycket viktiga, är det ingen av dem som måste skyddas till varje pris. Va?
Vi tar det igen. Även om dessa rättigheter är mycket viktiga, är det ingen av dem som måste skyddas till varje pris. Man säger alltså att våra grundläggande rättigheter inte måste skyddas till varje pris. Det står där på sidan 13. Oh. Ja, i rättvisans namn så fanns en fortsättning också på den här meningen. Även om dessa rättigheter är mycket viktiga är det ingen av dem som måste skyddas till varje pris, utan de måste beaktas i förhållande till deras funktion i samhället. Jag ska strax återkomma till det här med funktion i samhället, men först. Med risk för att tjata. De mänskliga rättigheterna är i någon mening absoluta. Det finns visserligen specificerade undantag. Men våra rättigheter ska i princip vara orubbliga, inte kompromissas bort. Det är därför de är inskrivna i massa internationella fördrag och konventioner som vi har förbundit oss att följa. EU-domstolen har redan slagit fast principen. Övervaka de som misstänks för brott, inte alla andra, hela tiden. Detta skedde när domstolen år 2014 upphävde EUs datalagringsdirektiv. Och det här är en närmast direkt parallell till dagens förslag i det hänseendet. De mänskliga rättigheternas syfte är att skydda individen från övergrepp från staten. Det är deras funktion i samhället. Därför bör man se upp när statens styrande vill inskränka dessa rättigheter. Kommissionen skriver som synes rakt ut att dessa rättigheter inte behöver försvaras, så tillåt mig att framföra en avvikande mening. Övergrepp mot barn ska bekämpas med lämpliga lagliga medel, inte genom att upphäva alla människors grundläggande mänskliga rättigheter. Mänskliga rättigheter offline ska gälla även online. Men även om kommissionen avfärdar de mänskliga rättigheterna, så anger den på sidan 12 att förslaget i vart fall är prövat så att det överensstämmer med klimatlagstiftningen. Och det var ju bra. Nej, vet ni vad? Detta förslag det kan och bör gå i papperskorgen. Det finns nämligen redan lagstiftning som tillåter plattformar och operatörer att frivilligt skanna sina användares kommunikationer i jakt på sexuella övergrepp på barn. Vilket sker på bred front redan nu, idag. Vad den nya lagen syftar till är att göra sådan övervakning obligatorisk. Och den ska ske med EUs egenutvecklade sökverktyg, istället för med de verktyg som redan framgångsrikt används idag. Allt detta under överinseende av en ny myndighet kopplad till Europol. Ja, vad kan möjligen gå fel? Den svenska regeringen, som just nu är ordförandeland i EU, bör göra gemensam sak med Österrike och Tyskland och säga nej till shared control. Om inte annat så på grund av EU-kommissionens slappa förhållningssätt till de grundläggande mänskliga fri- och rättigheterna. Vi följer utvecklingen på 5 juli.se.